En vacker kväll i augusti hälsar vi på hos Karl-Erik Bäck i Kackor. Karl-Erik blev sjukpensionär 1987. Ett av hans stora intressen är blommorna och naturen. Trots att sommaren nu lider mot sitt slut blommade många växter i trädgården. Bland annat daljor, klematis, fackelblomster och många olika sorters rosor. Vad var det som gjorde att du blev intresserad av de här växterna? Så han har varit sjukpensionär, det som måste ha någonting att göra. Inte vet jag, blommorna är grantiskor. Jag är alltid för intresserad av blommorna. Så det är mer och mindre, men han tar tid för att ta över det. Arbete så det är. Lite, en lilla bänkar jag har, men den växer ut mer hela tiden. Ja. Hur var det när du började, när du liksom satt igång med det här med växterna? Hade du någon hjälp eller är det egna idéer? Ja, nu är det nog, ja. Mm. Mm. Det var som i vatten förstås. Ja, vi ser ju att det blir bra. Ja. Sen växer till sig så dina räcker så länge. Ja. Man går för ni växer. Mm. Känns det som ett arbete eller som ett nöje? Det här med att hålla på med blommor. Jag vet inte om man ska tänka när det händer. Så det är så. Som gång trivs och som gång tycker att det är underligt att vara hemma hela tiden. Så det är olika från dag till dag. Ja. Ja. Men jag glömmer bort ett tag av tossar om blommorna. Så det. Ja. Så är terapi till lika? Ja. Hur är det med det här blomsterintresse? Har du familjen som delar det med dig? Ja. Så går det i arv. Ja, pojkar börjar i trädgårdsskola. Så nu fortsätter jag. Mm. Hoppas jag. Ja, det känns säkert bra så. Ja. Inte du någon gång räkna hur många olika arter du har? Nu just, det kanske varierar förstås. Ja. Nej, du vill inte uppskatta heller. Nej. Jag tror att det finns ju säkert många blomstervänner som det här är intresserade av det här programmet och som njuter av allt det här. Och det kanske funderar att hur får du allt att växa så bra? Vad gödslar du med? Nu är mest kudden som tar en annan. Ja. Så kompost då förstås. Precis. Blanda sig någonting. Lite jord med då. Ja. Som dyr och som fler. Mm. När gödslar du? Det är mest på våren, men det är olika det förstås. Ja. Vad växter jag har. Så är det mycket växter som inte ska gödslas nu. Mm. Jag kan inte. Det var väl inte bättre till övergödsel. Nej. Inte hit till lagom. Ja. Inte så bra. Nej. Händer det sig att det är någon som viker in på gårdsplanen och kommer och beundrar? Ja, nu händer det så. Ja. Mm. Det var roligt att ha en uppskattare så din. Ja. Ja. Har du lite mejlönt om man säger det så? Ja. Ja, det tycker jag om. Ja, och andra som får njuta av det. Ja. Mm. Tycker du tar dig tid att sitta och njuta sen av det här grönskan? Jag njuter mest av plockar och nöjser om dem. Så det. Ja. Nu kan man vara kasten och blicka så det, men inte så. Nu på kvällen kan det gärna vara lugn och ro så det ska jag skoda på. Hur tidigt på våren började du fundera på din trädgård? Planera? Ja, nu började jag sätta några små åt i februari och så det var februari, mars. Det. Mm. Och så håller det på sen genom sommaren och så in på hösten tills snön kommer nästan. Ja. Lite till era hela tiden. Mm. Jag skulle vilja fråga att bland alla dessa blommor, finns det någon favorit? Ja, det är lite olika på dagar så det är som man tycker är en grann. Men rosorna är nog kanske favoriten då. Ja.
Den öppna spisen nere i källaren är ett prov på Kalles yrkesskicklighet som murare. Uppe på spiselhyllan finns också flera träsniderier. Mycket mera hittar vi när vi går in i vardagsrummet. Här finns det skålar, lampskärmar och olika väggdekorationer, men också en del alster med religiösa motiv. Av några enkla trärötter har Kalle format något som kan kallas skapelsen. Vi kan urskilja äpplet, ormen i paradiset och allt i skaparens hand. Guds öga. Då, säger du från början vad en rot ska bli? Nej. Det är någonting som växer fram. Ja. Ja. Beror på vad hon gör på, vad hon tänker på. Mm. Kommer det någonting då? Ja. Mina tankar bakom alltihopa lite. Så. Ja. Så det betyder att någon det här, ja, någon sak som du har där inne på bordet, så kan du berätta någonting om och åt någon som kommer och hälsa på. Ja, det är rätta gång kanske. Ja. Men inte alltid inte. Nej, det beror kanske på vilket humör man är på. Ja. Räcker det länge att göra en skål eller att arbeta med just en mindre? Ja, det är svårt att uppskatta. Inte jag någon gång tina tidigare. Börjar du på direkt när du kommer hem från skogen? Nej. Kan nog ligga flera år. De här motiven skulle Kalle säkert ha mycket att berätta om. I det här vill Kalle illustrera sig själv. En vingklippt fågel. Livets käpp med en liten sittbrunn lätt att falla ur.